Vilhelmina som släpper ut för Meratti. Och där kommer Djurgårdens reducering. Djurgården reducerar till 1-2. Och vem passar fram om inte Radetinac? Djurgårdens passningskung. Och då lever derbyt på Tele2 igen. Ja, när det handlar om det offensiva spelet för Djurgården och när det handlar om att hitta idéer och skapa någonting, så är Radetinac väldigt, väldigt produktiv. Spelar fram Rapti på ett mycket fint sätt där. Iskallt avslut skulle jag vilja säga. Lugnt och fint placerar under Karlgren. Och egentligen precis den start på andra halvlek som Djurgården behövde. Förra derby, man säger så, mot Hammarby, då han inte hade många rätt i den första halvleken. Idag är Djurgården stora spelare. Meratti. Radetinac. Till Björkström som lyfter in den mot Meratti! Och tänk vilket derbydrömmål det hade varit ifrån Kerim Meratti. Alltså det är ett mycket svårt tekniskt nummer han ger sig på. En cykelspark, halvbicykleta. Komma upp i sidled. Där är jättesvårt. Det är ett bra avslut. Riktigt bra avslut. Och en halvmeter utanför Karlgren. Han hade alltså behövde ingripa, utan han fick hjälp av Brustas stödjefot. Den där duellen tidigare. Sam Johnson vidare in till Meratti som gör 2-2! Han gör sina första allsvenska mål. Båda två i derbyt. Och jag har gjort så att Djurgården gått upp till 2-2. En kolossalt smart vändning skulle jag vilja kalla det för. Följer med bollen in i straffområdet. Dixon Retour vågar inte gå in i den här duellen, för då vet han att det är straff per automatik. Sam Johnson sätter upp Meratti. Men just att inte röra bollen, bara följa med den, ger honom det här jättefina läget. Sen är det ju oerhört. Det har varit senaste minuterna, så är det 5 njutningsbara minuter. Här kommer Meratti! Oj, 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 vilken skott! Som han spelar idag, Kerim Meratti. Samma grej egentligen som vid målet. Istället för att ta emot en boll följer han bara med den och får ett skottläge. Och vilken pärla! Det är idag han får sitt stora allsvenska genombrott. Sina två första mål och ytterligare